Det var ett ord som stack ut när valberedningens ordförande presenterade Magdalena Andersson vid dagens pressträff. Men du är tjurig också. <laughs> och det tror jag är väldigt nyttigt. Eh, tjurig, sa Elvis Söderström om dig. Känner du dig träffad? Jag, jag vet ju vad jag vill och jag är beredd att göra det som krävs för att nå dit. När Magdalena Andersson väljs på Socialdemokraternas kongress i november tar hon över ett parti som tappat flera procentenheter i stöd sedan förra valet och som inte har starkast förtroende när det gäller lag och ordning. Men idag pekade hon ut brottsbekämpning som den viktigaste frågan. För att vi ska lösa det här så måste vi satsa mer på polisen, på rättsväsendet, vi ska ha hårda straff. Men vi måste också bryta nyrekryteringen till gängen. Eh, ungdomars föräldrar måste ha ett arbete att gå, att gå till. Skolan och förskolan måste vara tillräckligt bra för att ge ungdomar den utbildning som krävs för att ta sig in på svensk arbetsmarknad. Magdalena Andersson tog också upp klimatet och välfärden och markerade att Socialdemokraterna tänker skärpa politiken mot privata företag som tar ut stora vinster på skolan. Är du mer vänster än Stefan Löfven? En del uppfattar det så. Ja, andra säger att jag är mer höger så det kanske säger att de där etiketterna inte är så himla relevanta. Det jag vill är att ta socialdemokratin och Sverige framåt.